bortamatch på gång imorgon söndag. Är den serious, den här bortamatchen? Seriously so. Det är absolut. Det är en viktig match och en fin möjlighet för oss att studsa tillbaka. Så är det med fotbollen. Det är inte alltid så i livet. Vi får en andra chans och det känns som man vill upp på hästen så fort som möjligt efter förlusten sist. Och hur gör man det mot ett lag som Sirius som ju likt en nykomling kanske kan tendera att göra ibland, att man är ny i allsvenskan och att man bara gasar på de första omgångarna. Hur ska man hindra en sån nykomlingsentusiasm? Det första, alltså de vill ju ha mycket boll och det är ett lag som bygger ett spel nerifrån, så vi ska ha så mycket boll som möjligt för det första och sen så för det andra, när de har boll så ska vi störa dem där de är bra. Jag tycker de har till börja med Thor som vänsterfotad, duktig spelare. Och sen i andra skedet så har de Kingsley Sarfo som vill gå ner och hämta boll och har en känslig vänsterfot. Så det är de två vi måste jobba hårt för att få bort i uppbyggnadsfasen. Men som sagt, vi ska försöka ha mer boll än dem för de har lite brister i sitt försvar som jag ser det och som jag har delat spelarna här, så jag hoppas att vi kan utnyttja det. Och hur är känslan i Elfsborg just nu? Det har varit en vecka där, Malmö i måndags. Det är klart, det var ju en bra insats, tyvärr inga poäng. Hur pratar man om en sån match och inför en sådan som väntar? Det är klart att det är mycket som är bra i den matchen och det är ett inlägg, det är 50-50 och Berget får en fin träff och så är den dagen förstörd för oss. Och då glömmer man nästan allt bra vi har gjort. Va? Och vi måste se nyktert på matchen och förbättra det vi inte gjorde så bra. Och sen också fortsätta jobba med det som är bra. Men det är svårt de stunderna när vi står noll poäng i kolumnen mot Malmö. Det är inte så lätt. Va? Men det är som sagt, som jag startar med. Man får en andra chans, en tredje chans och en fjärde chans i fotbollen. Det är inte alltid så i livet. Men och nu är det match igen och det känns jävligt skönt att få sätta fokus på Sirius och åka dit och få spela. Hur mår du idag? Förra gången vi stod här så stod du och led. Du hade en stukad fot. Inget sånt idag? Ja, den är fortfarande trasig. Man har läkköttet, det är ju inte vad det brukar vara, men jag är stark. Det är inga problem. Jag kan tyvärr inte hjälpa spelarna så mycket med att slå crossbollar och sånt där, men enkla bresor det går nu, så att det går framåt, va? Mycket bra. Slutet mot rehabperioden nu då för din del? Ja, jag vill ju passa på att tacka rehabteamet. Så att de är värd en halv ros kanske. Fulltidstjänst på dem de senaste veckorna där, bara på dig. Janne, tack så mycket och lycka till mot Sirius. Tack så bra. Tack så bra. Snyggt skägg, Kevin. Nu är det bra igen, va? Du ska inte ta bort det där dövarskägget nu, va? Nej, jag ska försöka låta det växa lite. Och du med, förresten. Ja, tack. Men det syns inte så ofta i den här kameran i alla fall. Och inte så mycket på live-tv i alla fall som vissa andra. Kanske slut på säsongen. Kanske. Du, bortamatch mot Sirius. Ett motstånd som ni har mött i Svenska Cupen tidigare. Men du har definitivt aldrig mött dem i Allsvenskan tidigare. Vad är dina tankar, känslor inför den förmodat svåra bortamatchen? Ja, svårt blir det, men det enda vi fokuserar på nu är att vinna matcherna. Egentligen så är det vi tar till Uppsala för att få det 3 poäng. Vi behöver det, så det är det som är viktigast. Och vad gör man lite extra då? Just det här, nu fokuserar vi på att vinna fotbollsmatcher. Hur gör man det lättast? Ja, men det är inte så mycket. Man pratar alltid taktik och hur ska man spela och inställning på hur mycket ska vi springa. Så alltså, det viktigaste är att springa, kriga och kämpa så mycket som möjligt. Då ska vi ta de 3 poäng och det är jag säker på att vi kommer att göra. Och inte tänka så mycket på taktik och sånt. Nu är det ute och levera och säkra de 3 poäng som vi kan få med hem. Spela för
den där på bröstet? Ganska enkelt, det är det som är viktigt nu. Vi ska upp i tabellen och det startar imorgon. Hur, för egen del då, visade ju prov på en fantastisk form mot Malmö. Det gick tyvärr inte vägen där, men ett målvaktsspel från Kevin Storellgård fick vi ju se i alla fall. Kändes den matchen bra för din personliga del, alltså räddningsmässigt och målvaktsmässigt? Alltså det känns ju skönt att göra räddningar, men som målvaktsspel vill man ju vinna fotbollmatcherna och det vill jag också. Så jag är inte nöjd med det, men som målvakt, om man ska titta på känslorna och göra mycket räddningar i match, då känns det bra. Men jag vill mycket hellre vara anonym målvakt i laget och ta 3 poäng ofta. Jag tror du får det svårt att vara anonym i alla fall, personlighetsmässigt i alla fall. Ja, på planen är det okej. Du, vad gör man nu så här inför en bortamatch när man reser en bit och så? Har du någonting du alltid gör? Vad gör ni i bussen eller något sådant? Vad har ni för er egentligen? Ja, vi skojar med varandra och är på varandra hela vägen upp till Uppsala och kollar lite film och tittar lite fotboll. Ja, det är mycket roligt på vägen att se fram till. Så det tar inte så lång tid när man är i ett bra sällskap. Världens bästa jobb, va? Absolut. Tack Kevin och lycka till mot Sirius. Tack ska du ha.